Sandberg, Sverigedemokraterna, plastpåseskatten. Interpellation 422 av Björn Söder, Sverigedemokraterna, plastpåseskatten. 423 av Helena Bouveng, Moderaterna, effekter av plastpåseskatten. Och interpellation 462 av Erik Westroth, Sverigedemokraterna, plastpåseskattens effektivitet. Och innan vi inleder debatten så vill jag bara påminna om att man går in i mitten av kammaren och man går ut på sidorna. Och det gäller naturligtvis grundläggande att hålla avstånd även om vi bär munskydd när vi kommer in. Och sen vill jag också informera om att under debattens gång så kan vi behöva göra en ajournering tillfälligt för ett viktigt samtal som finansminister Magdalena Andersson måste ta. Så att alla är medvetna om detta. Det bryts direkt när samtalet kommer ajournera. Och då går ordet först till finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, Markus Wiesel har frågat mig bland annat om jag är nöjd med utformningen av bärkasseskatten och dess utformning samt det resultat som följt efter bärkasseskattens införande. Därutöver han frågar mig vad jag anser att göra i syfte att underlätta för svenska producenter och företag som satsar på att vara miljövänliga. Annika Lundberg har frågat mig bland annat om jag anser att det är förenligt med skattens syfte att även nedbrytbara bärkassar tillverkade av förnybart material beskattas. Hon har även frågat mig hur jag avser agera för att konsumenter som vill handla miljövänligt, inte på grund av skatten, ska vilseledas till att välja produkter som är sämre ur ett miljöperspektiv. Björn Söder har frågat mig bland annat om det är min uppfattning att även nedbrytbara påsar som är tillverkade av förnybara råvaror och som inte ger upphov till spridning av mikroplaster ska omfattas av plastpåseskatten. Han har även frågat mig om jag anser att det är önskvärt att företag som utvecklar och tillverkar sådana påsar tvingas flytta sina verksamheter från Sverige. Helena Bouveng frågar mig bland annat vilken analys jag har gjort av plastpåseskattens effekter, om jag avser att vidta någon åtgärd för att förändra skatten. Erik Westroth har frågat mig bland annat om det är min uppfattning att skattereformen varit framgångsrik eller om jag avser att vidta några förändringar. Skatten på plastbärkassar bygger på en sakpolitisk överenskommelse mellan Socialdemokraterna, Centerpartiet, Liberalerna och Miljöpartiet de gröna och gäller från och med den 1 maj 2020. Skatten är en del av regeringens arbete för att uppnå Sveriges miljömål och EU:s förbrukningsmål för plastbärkassar. Som jag tidigare svarat vid flera tillfällen är en förutsättning för att en bärkasse ska vara skattepliktig att den i mer än försumbar omfattning består av plast. Det saknar betydelse för frågan om skatteplikt om påsen är gjord av förnybar eller återvunnen plastråvara. Det beror framförallt på att all plast har samma negativa miljöpåverkan som fossil plast vid nedskräpning i naturen, i synnerhet genom spridning av mikroplaster. Även så kallad industriellt och biologiskt nedbrytbar plast sönderfördelas till mikroplaster vid nedskräpning. I propositionen som innehöll förslaget om skatt på plastbärkassar ingick en sedvanlig konsekvensanalys. Beräkningen av intäkterna var behäftade med stor osäkerhet, vilket beskrevs i propositionen, bland annat då det saknades uppgifter om konsumtionens priskänslighet. Med de antaganden som gjordes uppskattades bruttointäkterna för 2020 bli 1,66 miljarder kronor. Utfallet för 2020 blev drygt 0,2 miljarder kronor brutto. Skattens styrande effekt i kombination med covid-19-pandemins påverkan på handel i butik bedöms haft en kraftig effekt på förbrukning av plastbärkassar. Hur mycket förbrukning av plastbärkassar förändrats under 2020 kommer redovisas under våren när Naturvårdsverkets nästa rapportering över förbrukning av plastbärkassar är färdigställd. Den minskning för 2020 som kan antas ha skett är dock positiv och i linje med skattens syften. Tack för det. Då skulle ordet ha gått till Markus Wiesel, Sverigedemokraterna, men han är inte närvarande. Så ordet går då till Angelica Lundberg, Sverigedemokraterna, en av interpellanterna. Varsågod. Fru talman, när plastpåseskatten infördes förra året var argumentet att den skulle minska spridningen av mikroplaster och förhindra att plast hamnade i haven och sedan i delfiner och valars magar. Skatten infördes på alla
plastbärkassar, även de som är tillverkade av återvunnen plast. Och svenska konsumenter tvingas nu betala 7 kronor för en påse att bära hem sin mat i. Skatten har både innan införandet och nu efteråt mötts av kraftig kritik. Men nu tar skatten ytterligare en märklig vändning. Ett företag i Helsingborg har utvecklat en nedbrytningsbar bärkasse bestående av förnybara råvaror. Kassen kan användas minst 50 gånger och är enligt det statliga forskningsinstitutet RISE godkänd som flergångskasse. Den kan, efter den används upprepade gånger, slängas i den vanliga komposten hemma och bryts då ner till jord. Om den istället återvinns via förbränning så släpper den ut 80% mindre CO2. Precis det som de stora klimatkonferenserna runt om i Europa efterfrågar. Den bidrar inte till spridning av mikroplaster alls. Således en mycket bra ersättare till den fossila plastpåsen. 30 miljoner svenska skattemedel har via EU satsats i projektet och företaget själva har lagt enorma summor på att forska kring sin produkt och hitta vägar för mindre miljöpåverkan. Självklart är väl en så bra påse befriad från regeringens plastpåseskatt? Nej. Otroligt nog så är den inte det. Både Skatteverket och Skatterättsnämnden anser att påsen ska beskattas. Detta har inneburit att en hel fabrik nu står stilla och många arbetstillfällen går förlorade. Om påsen beläggs med skatt, trots att den inte bidrar till spridningen av mikroplaster och trots att den sänker utsläppen, så kommer företaget tvingas flytta sin verksamhet utomlands och investeringar i hållbara lösningar i Sverige kommer att gå förlorade. Så inte nog med att all den plast som förut samlades in för att bli återvunna plastpåsar nu måste eldas upp eller läggas på deponi i utlandet, så drabbas också påsar som inte bidrar till någon som helst spridning av mikroplaster och som kan brytas ner hemma i din kompost. På min skriftliga fråga den 26 februari om just nedbrytningsbara påsar utan mikroplaster svarar finansministern att hon inte kan uttala sig om ett enskilt fall, naturligtvis. Men detta handlar inte om ett enskilt fall, fru talman. Det här handlar om huruvida finansministern är nöjd med hur plastpåseskatten slagit ut och om hon tycker att det är förenligt med skattens syfte att även helt nedbrytbara, miljövänliga bärkassar tillverkade av förnybart material som minskar CO2-utsläppen vid förbränning och som inte riskerar att sprida mikroplaster beskattas. Här är finansministern svaret skyldig. Tack för det. Då går ordet, skulle ordet ha gått till Björn Söder, Sverigedemokraterna, men han är inte närvarande, så ordet går då till Helena Bouveng, Moderaterna. Varsågod. Tack för talman. Jag hade egentligen inte tänkt att interpellera i frågan om plastpåseskatten. Många av mina duktiga kollegor har redan stått i denna kammaren och gjort fruktlösa försök att få regeringen och finansministern att byta fot i frågan om denna skatt som har en ytterst begränsad miljönytta samtidigt som den kommer till ett högt pris för både hushåll och företag. Men när jag läste om Helsingborgs företaget Gaia Biomaterial kunde jag faktiskt inte längre hålla mig. För långt innan dess, fru talman, har jag mött och diskuterat med det från mitt innovativa Jönköpings län, det smålandsstenar baserade företaget Trioplast, och tillsammans med branschorganisationen ICEM som redan tidigt kunde visa på hur skatten är slutet för ett av de bästa cirkulära initiativen inom svensk handel och industri. För den återvinningsbara plasten, fru talman, har funnit sin del i den cirkulära kedjan. Inköp, användandet för att bära hem varor, eventuell återvändning för att slutligen lämnas för återvinning i insamlingen alternativt användas som soppåse. Dessa påsar har nu bland annat ersätts med flergångskassar i bomull, ekologiska sådan, måste enligt Miljöstyrelsen i Danmark användas tusentals gånger för att få ett bra alternativ till den återvinningsbara plasten. Handen på hjärtat, finansministern,
Hur många lyckas med det? Och ett annat populärt alternativ, det är ju användningen av avfallspåsar som importeras från Asien och som baseras på fossila råvaror. Kan inte annat än notera att det är inte bara en gång jag har kunnat se detta när jag står i matkön, den coronaanpassade matkön. Och senaste gången så kunde jag inte låta bli att med blicken konstatera att en äldre dam hade dessa påsar på rulle med sig i kön. Hon tittade på mig och sa, du får tycka vad du vill, men jag har inte lust att på min skrala pension betala extra skatt till Magdalena Andersson. Slut på citat. Tänk att det kan vara fler som tänker som denna dam. Så vi har kommit dit att vi har en finansminister och dess stödpartier som gläder sig åt den minskade användningen av återvinningsbara plastpåsar, även om risken är uppenbar att det ersätts med så mycket sämre alternativ. För användningen av plastkassar, fru talman, de har minskat från år till år. Människor blir allt mer medvetna och använder samma kasse flera gånger. Det är toppen. Och dessutom har Håll Sverige rent i sina plockanalyser sett att plastbärskatten är mycket ovanlig ute i våra skogar och sjöar. Och vi som vill verkligen lösa problematiken kring plast i världshaven är skatt på svenska återvinningsbara plastpåsar helt säkert inte lösningen, då 90% av plasten skitig plast dessutom. Resultatet av nedskräpningen från 10 floder i Asien och Afrika. Jag har svårt att se om vi skulle hitta några konsumkassar just där. Och därför, fru talman, så undrar jag, kan man verkligen kalla plastpåseskatten för en miljöskatt? Finns det någon trovärdighet? Får den inte istället absurda konsekvenser som vi absolut inte vill ha? Återigen, en lagstiftning från Absurdistan. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Erik Westroth, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack finansministern för svaret. Ja, det är ju lite intressant att vi idag är tre interpellanter från Jönköpings län i samma interpellation här med finansministern. Men att finansministern säger att skatten på plastbärkassa har inneburit en försäljningsminskning av antalet kassa, vilket ska ligga i linje med skattens syfte, det är ju helt sant. Men att man i propositionen angav att skatteintäkterna var osäkra på grund av att man inte visste konsumenternas priskänslighet och förväntade sig en försäljningsminskning med endast 30% visar väl ändå på en lite bristande omvärldsanalys. Irland införde ju en avgift på plastpåsar redan 2002 med 0,15 euro per plastpåse, alltså ungefär 1,50, och försäljningen stöttök med mellan 90% och 95%. Nederländerna och Wales hade också infört avgifter med liknande resultat. Nu visar det sig att den införda plastpåseskatten i Sverige också har inneburit en försäljningsminskning på cirka 90% och av en beräknad skatteintäkt på 1,66 miljarder så blev det bara 203 miljoner. Det borde alltså inte varit någon större osäkerhet om effekten av plastpåseskatten, speciellt inte när man till och med i propositionen angav Irland som ett av de länder som hade infört avgifter på plastpåsar. Regeringen har dock reviderat sin budget för 2021 beträffande lägre intäkter från plastpåseskatten, men det ser fortfarande optimistiskt ut när man tittar på intäkterna från skatten under 2020 års sista månader. Fru talman, samtidigt som försäljningen av plastbärkassar som säljs i butiken nu har rasat har försäljningen på plastpåsar som inte belastas med någon skatt ökat. Och då avser vi främst de avfallspåsar som säljs på rulle i dagligvaruhandeln. Här har bland annat ICA under hösten angivit att försäljningen av avfallspåsar på rulle har ökat med 60% jämfört med året innan. Dessa avfallspåsar på rulle är ofta producerade av jungfrulig fossilplast och importeras från Kina, ett land som står för största miljöförstöringen i världen. Denna påse har dessutom bara ett syfte och används endast en gång, nämligen som soppåse och som efter användning förmodligen energiåtervinns i någon av Sveriges avfallsförbränningsanläggningar.
Majoriteten av de plastbärkassar som såldes och i viss mån fortfarande säljs i Sveriges butiker användes inte bara till att bära hem varor från butiken utan hade även andra användningsområden. Efter att den hade tjänat sitt primära syfte att bära hem varor i användes 75% som en soppåse medan 20% återanvändes som en bärkasse igen och cirka 5% kastades i soporna för material- eller energiåtervinning. Fru talman, den svenska plastbärkassen hade hittat sin plats och den återanvändes flera gånger. Men nu används istället engångskassa i många gånger i fossilplast till soporna. Många bär nu istället hem sina varor från butiken i papperskassa. Det är naturligtvis ett bättre materialval om den hamnar i miljö i naturen. Men den är samtidigt ett sämre alternativ i ett resursförbrukningsperspektiv om man ser till tillverkning, transporter och återanvändning. Papperspåsen har en begränsad kapacitet att återanvändas när man en gång burit hem varorna från butiken. Det tror jag alla vi kan vara överens om. Men hade alternativa modeller istället för en skatt kunnat vara mer framgångsrik för miljö och klimat och samtidigt inte inneburit en skattekostnad för hushållen? I Finland har man frivillig överenskommelse om minimipris på plastpåsar. Och i Norge betalas en del av priset på plastpåsen in i en miljöfond som sedan går till att bland annat städa stränder och andra miljöförbättrande projekt. Tittade regeringen på andra lösningar och varför lät regeringen i så fall inte mer ingående lösa alternativen? Tack! Tack! Då går ordet till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod! Tack, fru talman. Syftet med skatten är ju att minska mikroplaster i miljön. Och där ju plastpåsar är ett problem om de hamnar i vår miljö fritt i naturen eftersom de bryts ner till mikroplaster som kan vara farligt för naturen och för djuren. Och i den information som jag har i alla fall, den bästa informationen som finns på i regeringskansliet är att det här företaget påstår inte att deras påsar är bryts ner fullständigt eller inom rimlig tid om det hamnar till exempel i havet. Däremot om det hamnar i komposten där hemma kan det vara möjligt att det är så, men däremot inte om det hamnar i naturen och till exempel i havet. Och det är ju ett av syftena med skatten är just att minska risken för mikroplaster i havet. Det kanske ser olika ut på Helena Bouveng och mataffären. Det kan se olika ut i olika matvaruaffärer, men i mataffären där jag handlar i alla fall så ser jag inte många personer som kommer med rullar med avfallspåsar. Däremot väldigt många som kommer med de här flergångsplastpåsarna från matvaruaffären eller från inte sällan från själva matvaruaffären eller från andra affärer som är ju den typen av kassar som man använder väldigt ofta. Och på så sätt är ju skatten en framgång. Syftet var att man skulle minska engångsplastpåsar som man köper i affären och det tycks ju ha uppfyllt det syftet. Sen finns det många andra miljöproblem som vi också behöver ta tag i och det är någonting som den här regeringen driver med full kraft och jag ser inte riktigt samma kraft som vare sig Moderater eller Sverigedemokrater. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Angelica Lundberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman. Finansministern säger att även så kallad industriellt och biologiskt nedbrytbar plast sönderdelas till mikroplaster vid nedskräpning. Då vill jag påminna finansministern om att svenska konsumenter är otroligt bra på att återvinna och återanvända påsen som man burit hem sin mat i flera gånger innan den till slut används som soppåse och då återvinns igen och blir el och värme. Naturvårdsverket sa så sent som 2013 att plastpåsar inte är något stort miljöproblem i Sverige just eftersom vi är bra på att slänga dem på rätt ställe. Att plastpåsar från Sverige slängs i naturen är mycket ovanligt enligt Naturvårdsverket.
Vi har alltså inte ett nedskräpningsproblem vad gäller plastpåsar, utan tvärtom så tar vi hand om dem på ett mycket bra sätt. Det är knappast så att svenska konsumenter åker till Indien och dumpar sina påsar i havet där heller. En skatt på plastpåsar i Sverige är därför en ytterst dålig idé för att lösa problemet med plast i naturen. Vidare, fru talman, så uppger Magdalena Andersson att den minskning av de beskattade påsarna som skett är positiv. Låt oss då titta lite på det. Det stämmer förvisso att användningen av de påsar som är belagda med skatt kraftigt har minskat. Dock har försäljningen av papperspåsar fördubblats. Papperspåsar kräver mer energi vid tillverkningen och har väldigt litet användningsområde efter det att man burit hem sin mat i dem. Redan där är de sämre för miljön. Men dessutom tar papperspåsar ungefär 8 gånger så stor plats som plastpåsar. Det innebär en ökning av transporter till butikerna med högre miljöbelastning som följd. En del konsumenter har gått över till att använda tygkassar. Som Helena Boväng tidigare uttryckte så har den danska miljöstyrelsen gjort en undersökning och visat att den ekologiska tygkassen är det sämsta valet då den behöver användas 20 000 gånger för att kompensera den miljöbelastningen som den orsakat. Inte nog med det. Svenska konsumenter behöver fortfarande påsar att slänga skräp i. Det behovet har inte magiskt försvunnit med regeringens plastpåseskatt. Användningen av plastpåsar på rulle har ökat lavinartat och i ett inslag i SVT uppger ICA att försäljningen av avfallspåsar ökat med 60%. Denna påse är skattebefriad men sprider mikroplaster och inte sällan importerad och gjord av fossil plast. På vilket sätt är detta positivt? Tittar vi ur ett statligt ekonomiskt perspektiv är skatten en katastrof. Den inbringade endast 12% av de budgeterade intäkterna. Man missar alltså målet med 1,5 miljard. Det är inte en liten felräkning. Undersökningar visar att den återvunna plastpåsen som förut var mycket vanlig i Sverige är den påse som hade lägst miljöpåverkan. Ändå beskattar regeringen den och dessutom helt nedbrytningsbara påsar samtidigt som man ägnar sig åt greenwashing när man påstår att man gör det för miljöns skull. Eller som grundaren till företaget med den miljövänliga kassen uttryckte det: om man inte bryr sig om vad påsen består av, då bryr man sig inte heller om miljön. Hur tycker ministern att svenska konsumenter ska välja rätt när regeringen beskattar de påsar som är bäst ur miljösynpunkt men lämnar de som är sämst helt utan beskattning? Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Helena Boväng, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, finansministern och jag kanske går i lite olika affärer, vad vet jag. Jag kan bara konstatera att likt den förra så säljs ju de här påsarna på rulle betydligt mer nu än tidigare. Vad det kan bero på har vi förmodligen olika åsikter om. Men tillbaka till Helsingborgsföretaget Gaia Biomaterial. I min förra interpellationsdebatt med finansministern som rörde den ologiska klädskatten, ni vet förslaget om att alla ska betala 40 kronor per kilo på skor och kläder, oavsett om de innehåller farliga ämnen eller ej. Och sen kan producenten eller säljaren i efterhand ansöka om att få 95% tillbaka på skatten om de inte innehåller några farliga kemikalier. Ja, fru talman, ungefär som att Arla skulle betala en viss alkoholskatt på drycker och sen få tillbaka 95% om man kan visa att mjölken faktiskt inte innehåller någon alkohol. I praktiken en alkoholskatt på mjölk blir det ju då. Och då var finansministern trött på mig och Moderaternas vanliga ursäkter för att inte genomdriva miljöpolitik. Hon fortsatte vidare i den debatten att näringslivet har förstått detta och gör nu stora investeringar. Näringslivet ser att det gröna är framtiden. Bra där, finansminister. Kan inte annat än hålla med. Och ett sådant företag är just Gaia Biomaterial.
Ett företag som har utvecklat påsar som är nedbrytningsbara och kan användas upp till 50 gånger. Man ska ändå beskattas. Och då ställer man ju sig naturligtvis frågan, varför, fru talman? Ja, vet ni vad anledningen är? De ser ut som plastpåsar. Och finansministerns svar här att de inte skulle vara nedbrytningsbara i haven känns väl så där. För jag tror inte heller att dessa likt konsumkassen kommer nå de haven överhuvudtaget. Och otaliga miljarder har företaget investerat för att säkerställa en hållbar framtid genom utvecklingen av nya miljöanpassade material som inte bidrar till varken ökade CO2-utsläpp eller plastnedskräpning. Och jag kan ju inte annat än hålla med dess ägare i undran över om det inte är märkligt när EU ger medel för att utveckla en miljöanpassad produkt som sedan straffbeskattas i Sverige. Ser finansministern inte det absurda med hur plastpåseskatten nu har slagit? På vilket sätt kan finansministern försvara att straffbeskatta utvecklingen av miljösparande material i Sverige? Tack för det. Jag får be ledamoten att också ta med den översta munskyddet som ligger i lådan. Därför att det var inte helt... Ja, ni får vara lite försiktiga. Det handlar ju om att detta ska vara ett syfte med att icke sprida smitta, att vi använder munskydd. Då går ordet till interpellanten Erik Westroth, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och förutom mikroplasterna så visst är det också så att EU har satt upp målsättningar om ett minskat antal plastbärkassar till 40 stycken per person och år 2025. Men det framgår samtidigt av EU-direktivet att Sverige och alla medlemsländer har en frihet i implementationen av system för att nå EUs mål. Detta innebär att det kvantitativa målet är övergripande på EU-nivå medan medlemsländerna själva får välja i praktiken hur de ska uppnå målet. Sverige måste alltså inte tillämpa punktbeskattning som metod. Men en månad efter plastpåseskattens införande visade en ny undersökning från Naturvårdsverket att plastpåseförbrukningen faktiskt var lägre än vad som tidigare hade redovisats och att vi redan 2019 låg under EUs målsättning för minskning. Förutom att kunna uppfylla EUs målsättningar var andra skälet för skattinförandet att just det minska nedskräpningen och förekomsten av mikroplaster i naturen. Och man kan naturligtvis stirra sig blind på mikroskatter, men jag tror alla kan vara överens om att väldigt få av de svenska plastpåsarna hamnar i naturen. Vi i Sverige ska självklart ansvara för våra utsläpp och återvinning, och vår konsumentmedvetenhet är ett uttryck för att vi är många som försöker ta ansvar för denna fråga. Men det är som sagt inte i Sverige som de stora problemen uppstår med plaster i naturen och haven. Tvärtom låg Sverige i en toppplacering när det gjordes en jämförelse för hur mycket plastutsläpp varje land förorsakade. Det hamnade Sverige på plats 18 av 186 olika länder gällande utsläpp av plast per person. Faktum är att 90% av all plast i haven härstammar från 10 olika flodsystem i världen. 8 av dem ligger i Asien och 2 i Afrika. Dessa flodsystem rinner genom utvecklingsländer där det helt saknas infrastruktur och system för återvinning på det sätt vi har i Sverige. Plasten som blir dumpad i sina floder är det som senare hamnar i de stora haven, som äts upp av valar och delfiner och som driver omkring på världshaven eller som vi såg i början på året spolades upp på Balis paradisliknande stränder. Fru talman, om vi verkligen ville göra skillnad på plasterna i havet hade vi väl snarare kunnat hjälpa dessa länder att skapa någon form av sophantering eller återvinningssystem. Anser inte även finansministern att det skulle kunna vara mer träffsäkert och kostnadseffektivt att rikta in sig på att utvärdera hur klimatbiståndet hade kunnat hjälpa till att åtgärda problemen med plastavfall i de delar av världen där det till och med saknas de enklaste system för hantering och återvinning? Tack så mycket.
Tack för det. Då går ordet till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Tack, fru talman. Debatten är lite märklig. Å ena sidan så argumenterar man för att skatten borde vara utformad på ett annorlunda sätt så att det gynnar vissa företag. Å andra sidan vill man inte ha skatten alls. Och då blir egentligen min fråga. Är det så att riksdagsledamöterna tycker att det är bra med den här skatten men att man vill ha den annorlunda utformad? Eller vill man inte ha skatten alls? Och om man inte vill ha skatten alls, ja, då måste ju frågan bli hur ska vi då minska andelen plast som hamnar i naturen och riskerar att brytas ner? Och hur ska vi då leva upp till de målsättningar som vi också har skrivit under i EU? Erik Westerlund påpekade att man måste inte, men det är upp till länderna själva att utforma politiken så att vi lever upp till de mål som vi har satt upp gemensamt i EU för att minska nedskräpningar av plast i naturen. Och det är klart att det finns andra metoder som är tillämpbara. Jag menar, det finns länder som har förbjudit plastbärkassar till exempel. Jag vet inte om det är det som Sverigedemokraterna förespråkar istället. Det skulle vara ett intressant ställningstagande att få höra i den här talarstolen i så fall. Sen blir man lite beklämd av att höra om att det är större problem i andra länder. Ja, det är ju helt korrekt. Det finns större problem med plastbärkassar i andra länder, men det är ju inte ett bra argument för att vi inte ska minska vår nedskräpning. Tvärtom så kan ju vi visa på hur man kan gå före. Och där är väl snarare så att den svenska skatten på plastbärkassar, som ju uppenbarligen haft en väldigt stor styreffekt, kan ju visa på ett framgångsexempel på hur man kan styra bort från användandet av plastbärkassar. Med det sagt så tycker jag det är bra att vi gemensamt i EU har satt upp det här landet så att alla länderna i EU har förbundit sig att minska nedskräpningen. Men vi är också varma anhängare för att vi via biståndet ska stötta andra länder för att ta itu med våra miljöproblem. Och det är också en av många orsaker till att vi är också bakom att det är viktigt att vi har ett fortsatt bra bistånd så att vi kan stötta andra länder i deras klimat- och miljöarbete. Och just nu också otroligt viktigt biståndet för att kunna stötta länder så att hela världens befolkning blir vaccinerad. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Angelica Lundberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, sammanfattningsvis så innebär regeringens plastpåseskatt en rad negativa konsekvenser. Den innebär att plast som tidigare återvunnits nu får tas hand om på ett mycket sämre sätt, vilket är dåligt för miljön. Den innebär att användningen av papperspåsar som kräver mer energi och fler transporter har ökat, vilket är dåligt för miljön. Försäljningen av avfallspåsar på rulle, ofta importerade och gjorda av fossil plast, ökar. Det är dåligt för miljön och för svenska företag. Svenska konsumenter vilseleds genom skatten att köpa produkter som är sämre för miljön. Den inbringar inte de pengar till statskassan som regeringen i sin budget påstår, varken förra året och troligtvis inte heller i år. Miljövänliga projekt och investeringar i hållbara lösningar i Sverige hämmas och företag flyttar utomlands. Det är dåligt för miljön och för Sverige som land. Drivna och idérika personer som Åke i Helsingborg, som ägnat många år åt att utveckla miljövänliga alternativ, som inte bara sätter Sverige på kartan som världsledande inom innovation, men som också skapar svenska arbetstillfällen och bidrar till minskade klimatutsläpp. De slår man undan benen för och straffbeskattar. Istället importerar vi fossila påsar ifrån Asien och låter Asien få frukten av de miljöprojekt som EU bekostat med svenska skattemedel. Jag förstår inte, fru talman, hur någon kan tycka att plastpåseskatten är bra. Det är dags att regeringen gör om och gör rätt. Ta bort den kontraproduktiva plastpåseskatten och se till att vi istället kan ägna oss åt miljöåtgärder som kommer göra skillnad på riktigt. Tack för det. Och då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till interpellanten Helena Bouveng, Moderaterna. Varsågod. Jag glömde munskydd.
Det är inte lätt det här, fru talman. Vi lär oss snart. Fru talman, jag kan konstatera att jag fick noll svar faktiskt från finansministern. Inte minst att hon kan försvara en straffbeskattning av utveckling av miljösparande material i Sverige, trots att EU har lagt, EU och företagen har investerat tiotals miljoner i utveckling av detta. För fru talman, att näringslivet ser det gröna i framtiden, det är inget uttal om den saken. Långt före oss i den politiska världen, skulle jag vilja säga. Och därför var det ju otroligt logiskt för regeringen att lyssna till alla de som faktiskt gör något. Pelle Mattiasson, ansvarig för investeringar i hållbarhetsfokuserade tillväxtbolag på investeringsbolaget Latour, är tydlig med att konsekvenser för det svenska investeringsklimatet. Det är klart att det här påverkar oss som investerare. En skatt som denna skapar osäkerhet för oss när vi ser att lagstiftningen inte bejakar investeringar inom hållbarhetsområdet utan snarare skälper. När politiken väljer att fokusera på skattekronor istället för faktiskt omställning blir det svårt att investera i hållbara lösningar i Sverige. Slut på citat. Vi moderater, som enligt väljarna har den bästa miljö- och klimatpolitiken i den senaste mätningen i Demoskop, anklagades av finansministern i vår förra debatt för att inte vara där. Inte vara där framtidens jobb är, att säga nej. Vi säger ja till innovation, omställning, jobb, klimatpolitik som gör skillnad på riktigt. Frågan är vad finansministern och den socialdemokratiska regeringen säger ja till, förutom införande av miljöskatter utan miljönytta, förutom att straffbeskatta utvecklingen av miljösparande material i Sverige. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Erik Westroth, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Det är klart att om man inte har egna system för plastpåsarnas återvinning så är det naturligtvis bättre att förbjuda dem. Men tvärtom, de länderna så har ju Sverige ett fungerande avfallssystem runt plastpåsen. Nej, plastpåsbeskattningen kan vi nog bara se som en intäkt för en ineffektiv och osund klimatbeskattning. Tvärtom är plastpåsen även ett exempel på hur en Lafferkurva fungerar. Det är alltså inte så att effekten av en skattehöjning resulterar i motsvarande höjning av skatteintäkten. Tvärtom, bevisligen skattehöjningar även kan leda till skatteintäktsminskningar. Trots att skatten på plastbärkassen höjdes med hela 3 kronor så blev nu skatteintäkterna från denna lägre än man tidigare fick in bara på momsen från denna. Dessutom är det ett lysande exempel på att vi inte kommer kunna förlita oss på liknande klimatskatter som ska ingå i så kallad grön skatteväxling. Fru talman, slutsatsen man kan dra av denna skatt är att den mest var symbolisk. Påsarna minskade i antal men ersattes av sämre alternativ. Att det var en gröntvättad fiskalskatt som förväntades bidra med betydande belopp till statsbudgeten samtidigt som det kändes skönt att säga att man förhindrade att valar skulle dö på grund av plastpåsar i buken. Återigen, plastbärskassarna i Sverige hamnade väldigt sällan i naturen. De flesta var tillverkade i Sverige på ett klimatsmart sätt av återvunnen plast. Det användes dessutom oftast mer än en gång innan det kom att energiåtervinnas. Sverige låg i linje med EUs målsättning om minskning av plastbärkassa. Och det har visat sig vara en dålig skatt för klimatet, dålig för miljön, dålig för svensk industri, dålig för svenska konsumenter, men även dålig för regeringens budget. Tack så mycket. Tack för det. Och då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman, syftet med skatten var att minska antalet engångsbärkassar i Sverige för att minska risken för att de hamnar i naturen, sönderdelas och blir till mikroplaster. Och
också för att vi ska leva upp till de åtaganden vi har gjort i EU med att minska plastbärkassarna. Och jag kan konstatera att den skatten tycks ha varit framgångsrik på så sätt att försäljningen av plastbärkassar har minskat radikalt. Men avslutningsvis tänkte jag lyfta blicken lite. Sverige genomgår den värsta pandemin på ett århundrade. Personalen i sjukvården och äldreomsorgen sliter varje dag och natt för att kunna vårda sjuka och skydda äldre från smitta. Pandemin har gett upphov till sannolikt den värsta ekonomiska nedgången sedan andra världskriget och 100 000 löntagare blir av med jobbet. Ännu fler oroar sig för om deras jobb ska finnas kvar. Och sen ett år så jobbar regeringen och samtliga tjänstemän i regeringskansliet under högtryck med åtgärder för att säkra resurser till sjukvård och äldreomsorg, möjliggöra en snabb och effektiv vaccinering, rädda jobb och företag och stötta de som trots regeringens krisstöd blir arbetslösa med A-kassa och möjlighet till omställning. Men Moderaternas och Sverigedemokraternas intresse för sådana frågor bleknar jämfört med frågan om skatt på plastbärkassar. Sen pandemin bröt ut så har högerpartierna ställt sammanlagt 19 interpellationer och skriftliga frågor till mig om plast på skatt på plastbärkassar. Så samtidigt som Sverige går igenom en av de värsta kriserna i modern tid är detta alltså vad Moderaterna och Sverigedemokraterna anser vara en högt prioriterad fråga på dagordningen. Särskilt märkligt blir Sverigedemokraternas Björn Söder och Markus Wiechels agerande. Här upptar de tid med plastbärkassar för att visa svara på de frågorna. De har sin fulla rätt att göra. Men de orkar inte masa sig hit till riksdagen ens för att lyssna på svaret. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 414 av Markus Wiechel, Sverigedemokraterna.